paddlar runt hela jävla ön. Det är rätt stora. Ja, det är rätt så stort. Mischö. Mischö. Ska se ifall det gör det. Ja, vad fan är vi nu? Ja, Mischö. Mischö. Den är väldigt stor. Men det är långa Mischö finns också. Men visst, det finns säkert många andra fina ställen. Här också. Nej, inte hitta tillbaka. Vi får göra så vi vill. Det kan vara rätt mysigt att bada och ligga så där också liksom. Ja. Nej, det är, men det är, jag vet inte. Jag vet, det är svårt att avgöra hur stor den är. Det tar väl en timme kanske att paddla runt skit. Eftermiddag. Ja. Men den var man ju tvungen att beställa för. Vi kör runt hela. Okej. Jag ska nog inte gå för nära. Jag ser rätt grunt ut. Du ser att det slår där liksom. Vattnet slår. Man ska kolla hur man ska åka också. Kan inte bara åka runt den? Ja, men det gäller ju att göra det också. Så man inte... Nu ska jag hålla hela... Hålla det till höger här.
här. Jag brukar vara på vissa ställen. Sådär. Oj, oj, oj. Ja, fint. Oj, här var det grönt. Ja. Oj. Ja, vi har åkt kanske 1/3 på ena långsidan av mischen. Det kommer att ta mer än en timme. Ja. Nu kommer man ner till det. Massa. Ser du inte det? Titta på höger sida. Ja, just här var det börjar försvinna.